Seven News has obtained disturbing video of two teenaged hoons dicing with death. Sharp balls so hard, motherfuckers wanna find me. First niggas gotta find me. What's 50 grand to a motherfucker like me? Can you please remind me? Balls so hard, this shit crazy. Y'all don't know that those shit fade. And that's the goal. 0 for 82 when I look at you like this shit crazy. Revolver with a sharring. Vi vet vad vi ska göra då. Ja, det är Stenungsundsmitt idag. Vi ska åka dit och jag har ingen bakfrans, men det blir nice ändå. Inte bra med dig då. Har du ont någonstans? Aj, aj, aj. Nej, jag tror inte det. Nej, det där är fan ingen bäst. Opinions, Månes. Vad säger du? Pojkar, har ni någon särskild anledning att ni så här packar upp hojen, eller? Nej, jag tror inte det. Den är laglig, så är det. Lilla 50. Alla våra hojar står i skogen. Nej, nice, vad händer? Regbäs. Ja, då får du köpa en ny ram. Det är bara att köpa en ny ram. Förklara. Vad är det? Förklara. Jag fick regbäs på den då. De sa så här. Vi vet att den är trimmad, så det är bara att vara ärlig. Så kan du undvika alla problem. Och då bara pratar jag nästan sanningen. Fan, de tog ju den första de såg. Låt mig käka i fred för helvete. Nej, jag filmar. Ja, nu ser jag röda. Hoppas man hör mig gött nu då. Ska jag göra en liten motorvlagg. Ja, jag ramlade. Ungefär kan man säga. Illgött var det. Åh jävlar vad han kör. Ja, idag är det ju då Stenungsundermit. Illgött är det, om man säger så. Ska vi se när vi ska köra. Tobi filmar. Olagligt, olagligt, inte bra. Bara jag inte blir påkörd så är det klart. Hur fan vad ilgo moped, säger jag bara. Hur fan vad gött med en push. Upp igen! Åh!
Magnus, Magnus, vad gör han? Han är sjuk i huvudet. Och jävel vad han kör. What? Nej, det är inte bra, olagligt. Här ser vi då Tobi, han står och filmar upp från taket. Det här är till en annan video då. Och här ser vi alla mopeder. Nu lägger han skit. Ninocker. Här ser vi Tobis röv också. Åh, läskigt! Vad det blåser! Oh. Jag måste längre fram typ. Upp med han, upp med han, upp med han, upp med han! Kan du inte höra min moped? Det låter så mycket. Den här vinden alltså. Nej! Helvete vad det blåser! Full gas är det banne mig! Nej, hänga glajor! Fy fan vad kör! Åh, helvete! Åh! Han är galen! Långsamt det går nu då. Det går riktigt långsamt. Jag varvar. Det går riktigt långsamt. Det har en omgå. Han får ju poppa wheelen. Åh jävlar! Åh jävlar! Nej. Åh jävlar! Åh jävlar! Jävlar vad kör! Upp med den! Nej! Fan vad sträck, stanna fort då! Helvete! Han frambroms ligger i honom! Spät life! Och nu! Nej, vad gör han? Vi ska rakt fram mannen. Vad gör Månes? Vad gör han? Fy fan vad förbannad. Fy fan vad förbannad kärring. Ja, det filmar. Fick man det på film när hon blev illarg. Gött, gött, gött. Vadå, vi kör på ett litet extra varv i rondellen.
Jävlar! Ja, vad bra, då stiger det här! Krockas in det. Köra bräck. Slut. World's fastest moped. Spärren tar det. Yeah. Nu är vi på väg mot Alcell här igen. Och vi har alla, vi har Tobi här, vi har mopeder, vi har Dailin och Adam. Hur går det med Dailin, men? Nej. Nej, ingen kommentar. Den är spårlöst försvunnen. Va? Alla illeragge. Filma med dem, Tobi, ni! Rasa skiten! Nej! Nej! Jävlar! Helvete! Jäklar, ofarlig! Vad epic top shots! Fan nice med den här kameran. Den är så jävla lätt att zooma med, så man kan ju typ... Ja, om jag får.